Från Ryssel, 1928 föregående hit, öppnade på 1,700. På 50 meter var det en öppning 31,32 någonting. Här öppnade på 32,64. Det är lite långsammare då. Marcus Örin, Röjning Ekefel. Marcus Örin upp mot första 100. Vi har Marcus där på bidrag till 06,69. Han är snabbare på Lodin. 1,8,94 på Fredrik. Och 1,10,69 på Erik Nyström. Vi får se en 4,25. Lite till Marcus Örin från 2,16,76, nästa försökstid. Fredrik Ekefel 2,0 på 21,32. Och så har vi också Erik Nyström 2,27,37 som 3 mål och Niklas Eriksson 2,29,24.